Du får höja lite. Ja. Kan du få upp nu? Så. Så, här fick vi in. En sattan cigaretter. Ja. Säkert gått från Malmö så. Vad är det på full igen nu? Ja. Oj. Ja, hallå. Den har gått från Malmö så. Ja, jo, jag förstår. Jag går. Nej, det är... Ja. Ska lägga ut den på YouTube. Lägg ut den på YouTube. Roger arbete. Alltid med skita ner. Ja, det gör jag alltid.